Idag pratar jag med Bertil Vosk. Han är näringsterapeut och grundare till Holistic. Hej Bertil! Hej Lotta, kul att se dig igen. Ja, jättekul. Vi pratar ju ganska mycket utanför kameran och det finns så mycket information som du har som jag känner att skulle vara fantastiskt om du kunde kommunicera om. Och jag har också fått frågor både via mejl och i kommentarer och så. Och då har jag en fråga som jag känner att du kan verkligen utveckla och besvara på så otroligt fint sätt. Och det är om DRI. Ja, det är en intressant fråga. DRI står för dagligt rekommenderat intag och förutsätter rekommenderat dagligt intag, RDI. Man har ändrat på det av någon anledning. Och det är viktigt, och det är den mängd näring, vitaminer och mineraler som Livsmedelsverket i Sverige och andra myndigheter i andra länder rekommenderar att man dagligen får i sig för att man ska vara frisk. Det gäller att förstå bakgrunden till det. Man började med det här 1941 när man såg att soldaterna i krig, ja, men de presterade inte så bra helt plötsligt. De blev trötta och orkade inte. Och det är inte så konstigt, för när de var ute i fält så var det inte så lätt för dem att få bra mat. Jag vet inte exakt vad de fick. De fick ju det, torrmat och konservburkar, vad det nu var för någonting. Och då funderar man på vad behöver soldater och andra människor också förstås, för att man ska kunna prestera på ett bra sätt. Och det var 1941 man började med det, och 1943 kom den första rekommendationen. Och den här har man sedan sett över, inte varje år, men med några års mellanrum, jag tror det var femte år, och så uppgraderar man lite grann. Men på 1940-talet, då visste man inte hur mycket en människa behöver. Utan man gissade, och de som satt i den här kommittén, det var människor framförallt från livsmedelsindustrin. Och det var väl några läkare också. Men man visste inte, så man höll upp fingret i luften och sa, ah, men jag tror att 60 milligram C-vitamin blir bra. Varför det? Ja, därför att man visste att skörbjugg orsakades av brist på C-vitamin. Och man visste att 60 milligram C-vitamin förebygger skörbjugg. Det man inte visste på 40-talet är att C-vitamin har storleksordningen 500 olika uppgifter i kroppen. Och när det får skörbjugg, då har det gått väldigt långt. För skörbjugg beror på att du har någonting som kallas för bindväv. Och bindväven hålls ihop av kollagena fibrer. Och kollagena fibrer är kroppens vanligaste protein som genomtränger precis all vävnad i kroppen och håller ihop den. Och för att bilda kollagen så måste du ha C-vitamin. Och får du tillräckligt mycket brist på C-vitamin, då kommer kollagenet inte hålla ihop. Och då får du blödningar, inre blödningar. Tandlossning är ett exempel på det, eller tandblödning. Va? Men det är bara början. Men när man får skörbjugg, då liksom förblöder man till slut. Va? Och det här kan man förhindra med 60 milligram C-vitamin om dagen. Men C-vitamin gör så otroligt många saker, 500 olika saker. Och det visste man inte på 40-talet. Och om de andra 500 sakerna ska funka bra, då räcker det inte med 60 milligram C-vitamin. Nu har man uppgraderat det, så idag är rekommendationen 75 milligram till vuxna, 85 till gravida och 100 milligram till ammande. Men om man tittar på djur, så alla däggdjur producerar sin egen C-vitamin. Det finns några undantag. Det är människan, marsvin, fladdermus och det finns någon apa också. Jag kommer inte ihåg vilken apa, men det är ett fåtal däggdjur som inte producerar C-vitamin. Alla andra producerar C-vitamin. Och då undrar man, hur mycket C-vitamin producerar de? Och det visade sig att omräknat till 70 kilo kroppsvikt så producerar en mus 4000 milligram C-vitamin. En get 13000 milligram C-vitamin. Och det här är i vanliga fall. Och om de utsätts för stress, då producerar en mus 20000 milligram C-vitamin. Och en get 100000 milligram C-vitamin
per dygn per 70 kilo. Så någonstans mellan 400 och 100 000 milligram. Men för människor räcker det med 75. Nej, det gör inte det. Och så finns det någon, och man kan säga att man måste skilja på att inte vara väldigt sjuk och att vara optimalt frisk. Mitt mål är inte att må som de allra flesta, som genomsnittet i Sverige. Mitt mål är att jag ska bli 150 år gammal, att jag inte ska ha reumatisk värk, sitta på hemmet med Alzheimers. Då måste jag göra någonting för att inte hamna där. Då räcker det inte med 75 milligram C-vitamin. Varje morgon så tar jag en tesked utav C-vitamin, något som kallas för magnesiumaskorbat, för den är snällare mot magen. Då får jag 4500 milligram C-vitamin och 500 milligram magnesium direkt på en tesked på morgonen, va, som jag tar med varmt vatten. Så det är bara ett exempel. Vi behöver mycket mer C-vitamin och det finns någonting som man inom näringsmedicinen kallar för optimala doser. Och då säger man att det ligger på minimum 500 milligram C-vitamin per dygn och någonstans mellan 500 och ett par tusen. Så att jag skulle nog rekommendera 2-3 000 milligram per dag. Det är klart, du får ju en del av det här i maten du äter, om du nu äter mat som innehåller C-vitamin. Frukt och grönsaker och det mesta. Men är maten processad, då försvinner väldigt mycket vitaminer. Så totalt sett skulle jag nog rekommendera någonstans mellan 2 000 till 5 000 milligram C-vitamin per dygn, inklusive det jag äter i maten. Och då behöver man nog ta lite tillskott. Men 60 milligram eller 75 milligram, det räcker inte. Det räcker för att du inte ska få skörbjugg, men det räcker inte för att må bra. Tittar vi på till exempel D-vitamin så är Livsmedelsverkets rekommendation 400 internationella enheter. Men det är ju vansinnigt lite. Det finns tiotusentals studier nu som visar att D-vitamin är jätteviktigt och minskar dödligheten i allt möjligt. Påverkar 2000 gener och så vidare. Och vi vet att om man solar på sommaren i Sverige eller åker utomlands och solar, då får man, om man ligger på rygg och solar framsidan, då får man 10 000 enheter på cirka 20 minuter. Och vänder man sig om och solar andra sidan, då får man 10 000 enheter till. Men efter 10 000 enheter så stänger kroppen av, det bildas inte mer. Så man har ingen fördel av att ligga och trycka i solen och bränna sig, för då får man bara brännskador. Så att då bildar man ju 10-20 000 enheter per dag om man solar. Och Livsmedelsverket rekommenderar 400 enheter. Det är ju en skillnad däremellan. Så om man vet att man har mätt på naturfolk i Tanzania, masaier och hadzabefolket, och de har ju mycket högre nivåer i blodet än vi har. Och för att komma upp i de nivåerna så behöver man äta cirka 5 000 internationella enheter D-vitamin varje dag. Och det är långt mycket mer än vad myndigheten rekommenderar. Men det kan inte vara farligt eftersom människor som bor i sydligare länder får 10 000 enheter varje dag. Sen är det klart, har man kläder på sig, är man mörkhyad, då får man inte lika mycket. Men vi behöver mycket mer. Ett annat exempel är att vi har väldigt selenfattiga jordar i Sverige, vilket gör att det är väldigt vanligt med selenbrist. Vi vet också att det är oerhört vanligt med jodbrist. Och Livsmedelsverket rekommenderar 150 mikrogram jod per dag. Och man har nu infört, eller vill införa, en maxgräns på 200 mikrogram. Alltså att inga tillskott får innehålla mer än 200 mikrogram. Men om man tittar på japaner, och särskilt de som bor i Okinawa och andra delar som lever länge, och de äter väldigt mycket alger och havsmat, de får i sig 12 000 mikrogram per dag jämfört med de 150 som myndigheterna rekommenderar. Alltså det är nästan 100 gånger mer. Och jod är väldigt viktigt för sköldkörteln, det vet vi. Men jod är också en av de mest antibakteriella ämnen som finns. Det funkar som ett antibiotika utan att ha antibiotikans biverkningar. Det är också en av de bästa ämnena för att motverka cancer.
Så väldigt många människor har jodbrist. Och så här kan vi gå vidare. Va? Magnesiumbrist är kanske den största bristen. Därför att magnesium det finns framför allt i gröna bladgrönsaker som spenat och mangold och broccoli. Men alla äter inte det varje dag. Det finns i mandlar också, men det äter man inte heller i större mängder varje dag. Och vi tappar många näringsämnen på grund av vår livsstil för att de försvinner i den processade maten. Så därför rekommenderar ju jag och de flesta andra som kan det här att man inte äter raffinerad processad mat, för då försvinner näringsämnena. Dricker man kaffe så tappar man också särskilt magnesium, men också zink och kalium. Och om man utsätts för stress så tappar man också magnesium. Så att vi både får i oss mindre via kosten vi äter idag och vi förbrukar mer genom det sätt vi lever på med mycket stress. Den ekvationen går inte ihop och då måste man hjälpa till här, till exempel med kosttillskott. Vegetarianer, det vet man från studier, de har så gott som alltid brist på zink och B12 därför att det är svårt att få det i vegetarisk mat. Så de, till och med Livsmedelsverket rekommenderar att man ska komplettera med det. Men vi rekommenderar mycket större mängder än myndigheterna. Och zinkbrist är väldigt, väldigt vanligt. Det är allt fler män som inte kan få barn, eller rättare sagt, det är många par som är barnlösa. Då säger man att ja, men det är kvinnan, men det är nästan oftare, mer vanligt med män därför att deras spermier är dåliga. Förr i tiden så ansåg man att det var normalt att en man hade 100 miljoner spermier per milliliter utav sädesvätska. Idag är man glad om de har 20 miljoner. Och är de under 20 miljoner, då har de svårt att producera barn. Men det är inte bara så att de har väldigt få spermier. De är defekta också. De har ju en svans som gör att när de viftar på svansen så simmar de framåt. Och det är ganska arbetsamt att ta sig hela vägen till att befrukta ett ägg. Men om de inte kan vifta på svansen, då kommer de inte kunna ta sig fram. Och många är defekta, så att istället för att simma framåt så simmar de runt, runt. De kommer aldrig dit. Det här beror på näringsbrister och gifter. Så vi behöver mycket mer zink och många kvinnor tappar också fostret under första trimestern. Det beror på att de har för lite progesteron och det i sin tur beror på att de har zinkbrist. Så att, och det här, det vet folk inte om och det här skulle man kunna åtgärda relativt lätt istället för att gå till en IVF-klinik. Så skulle man kunna justera de här näringsämnena. Gravida behöver mer folsyra, det vet man idag. Och om en gravid kvinna har brist på folsyra så kan barnet födas med ryggmärgsbråck. Och det är det bara ren folsyrabrist. Så att näringsbrister är orsak till många problem, det vet vi. Och jag skulle säga som näringsterapeut att vi anser att alla sjukdomar, alla kroniska, inflammatoriska, autoimmuna sjukdomar, alla de sjukdomarna är kopplade till en näringsbrist och en obalans. Och så här ser man det inte inom sjukvården, för där, och det är inte läkarnas fel, de har kanske 10-12 timmar näringslära på 7 års utbildning. Utbildar man sig till näringsterapeut, då har man liksom ett par, 3 års utbildning på kost och näring och näringsterapi. Alla sjukdomar, utom hårt kodade genetiska sjukdomar som till exempel Down syndrom. Alla sjukdomar är kopplade till en biokemisk obalans med obalanser på näringsämnen. Det kan också vara för mycket gifter, det är ett vanligt problem. Men det ligger alltid en näringsobalans i botten, för mycket eller för lite av vissa ämnen. Och det kan man korrigera. Det går inte att göra med de rekommendationer som Livsmedelsverket har. Jag brukar säga att om man följer Livsmedelsverkets rekommendationer, då kommer man må som folk mår mest. Då kommer man vara ganska sjuk. De flesta är det när de har blivit 40 plus i alla fall. Vi har ju, jag skulle, en uppskattning är att 80% av befolkningen mår ju inte bra på ett eller annat sätt. Och samma sak med depressioner. Det är också en biokemisk obalans kopplat till tarmfloran, bakteriefloran, men också med näringsbrister.
Lösningen på det är inte att alla ska knapra antidepressiva, utan det är att se till att man har tillräckligt med näring. Och stress, när man utsätts för mycket stress som vi gör idag, då kommer binjurarna att få jobba extra hårt, och binjurarna behöver särskilt vissa saker. Och det är C-vitamin, det är magnesium och vitamin B6 och så många andra ämnen också, men det är de viktigaste. Det här har folk brist på. Det är det som gör att de har de symptom de har, oavsett om de har fått de här bristerna därför att de får för lite i maten, för att de äter processad mat, eller att de förbrukar för mycket för att de stressar för mycket eller dricker för mycket kaffe, eller för andra anledningar, men de har en brist. Låt mig ta några andra exempel. Vid hjärt-kärlproblem, som är den vanligaste dödsorsaken, då vet man från studier att de har brist på C-vitamin, magnesium, Q10 och omega-3. Och i vårt grannland Norge, när en person kommer in med en akut hjärtattack till akuten, det första de får, det är en magnesiumspruta innan de frågar vad de heter. Men i Sverige gör vi inte så, för vi är mycket smartare än norrmän. Vi gör inte det. Vi ger inte dem magnesiumspruta som är automatik, va? Vilket är väldigt synd. Ta PMS. 50-70% av alla kvinnor i fertil ålder lider av PMS. Och det finns ungefär 150 symptom på PMS. Allt från att man går upp i vikt för man drar på sig vätska, och man får humörsvängningar, man får ömma bröst och massa olika symptom. Går till doktorn så får du veta att ja, det är så när man är kvinna. Det får man liksom vänja sig vid. Och sen kan de få antidepressiva. Det är det vanligaste, att de får så kallade SSRI, alltså serotoninåterupptagningshämmande mediciner. Men det är inte det som är problemet, att de har brist på SSRI-läkemedel, utan de har olika näringsbrister. Den första näringsbrist de har är magnesium. Den andra de har är magnesium. Den tredje bristen de har är magnesium, och sen har de brist på vitamin B6, zink och E-vitamin. Och varför jag säger magnesium 3 gånger, därför att det är den största bristen de har när de har PMS. Och jag påstår att det är ingen sjukdom att vara kvinna, och alla kvinnor som har PMS, även om de har den svåra formen som drabbar ungefär 5% av alla som har PMS, som heter PMSD, de kan bli bra på 1 till 2 månader om de korrigerar sin näringsbalans. Men då kan man inte följa Livsmedelsverkets rekommendationer. Då måste man ta betydligt större mängder. Ta ADHD som ett stort problem. Alla barn som får en ADHD-diagnos. Och de får en diagnos, och om de är det allvarligare så får de också läkemedel. Ofta någonting som kallas för Ritalina eller Concerta. Det är amfetamin. Det är ingenting annat än amfetamin i lägre doser. Men orsaken till ADHD är inte brist på amfetamin. Det är näringsobalanser. Och det finns en amerikansk läkare som heter Feingold, och han tog fram en speciell diet för ADHD-barnen. Och hur såg den ut? Ja, han sa så här: ingen processad mat. Ta bort socker ur maten. Ta bort alla tillsatser, det vill säga färgämnen, smakämnen, konsistensämnen. Och sen så gav han dem en multivitamin, multimineral och omega-3. Och på 1 till 2 månader så blir de bra. De blir bra från ADHD. Det är inte en livslång diagnos. Men vi får lära oss liksom att ja, så här är det, och där får man leva med, och så får man medicinera mot symptomen. Det här beror på näringsbrister och gifter, ingenting annat. Och det är inte genetiska defekter. Det är klart det finns genetiska defekter också. Down syndrom, det finns ett hundratal sjukdomar som är genetiskt kodade som man får när man föds och som är väldigt svåra att åtgärda. Men det är inte särskilt många som drabbas av det globalt sett. Men de här så kallade folksjukdomarna, det är i stort sett 80% av befolkningen. Och jag påstår att om människor förstod det här och åt rätt mat, icke-processad, bra, näringsrik mat, då skulle 80% av alla de problem vi ser i hälsoproblem i samhället försvinna. Och då skulle sjukvården kunna ägna sig istället åt de som verkligen är svårt sjuka och inte har bara näringsbrister. Och idag så trängs alla liksom på akuten, och alla klagar över att de inte får tillräckligt med hjälp. Och det är inte sjukvårdens problem eller fel, för att
Sjukvårdspersonal gör ett fantastiskt jobb och sliter ihjäl sig. Men man förstår inte vad som är orsaken till de flesta kroniska sjukdomar. Ja, det var vad jag tycker om Livsmedelsverkets dagliga rekommenderade intag. Vissa ämnen, där ligger de på en bra nivå, men på många ämnen så ligger de på alldeles för låg nivå. Sen är det också så att vissa har, ta till exempel B-vitaminer. Ungefär 20% av befolkningen har en genetisk defekt som gör att de inte kan metylera B-vitaminer på ett bra sätt. Och då får de brist, även om de äter vanliga B-vitaminer. Då måste man använda metylerade former av B-vitaminer. Särskilt gäller det vitamin B6, B12 och folsyra. Och det finns sådana produkter. Menar, Holistic har ju bland annat då en produkt som heter B6, B12, folsyra, metylerad. Men vi har också B-komplex, både i den metylerade och i den icke-metylerade formen för de som behöver metylerat. Och jag fick en fråga utav någon igår, en kvinna som hade polyneuropati, alltså att man får stickningar i fötterna och domningar och känselbortfall. Och läkarna kan ställa diagnosen, men vet inte riktigt vad det beror på och det finns ingen bra terapi. Och min och andras erfarenhet inom näringsmedicinen är att det beror på brist på B-vitaminer, särskilt B6, B12 eller folsyra. Och ofta så behöver de här människorna just den metylerade formen. Så även om de äter mycket utav B-vitaminer i ometylerad form så kommer det kanske inte att hjälpa. Ibland hjälper det, ibland inte. Så det beror på om de har den här genetiska metyleringsdefekten. Så att det finns jättemycket att göra med kost och näring. Min erfarenhet är att folk går till sjukvården och blir ofta inte förstådda och får inte hjälp. De får hjälp på vissa symptom och sjukdomar, men många sjukdomar får de inte hjälp för att sjukvården inte kan hantera det på ett bra sätt. Och sen så går de till Dr. Google och googlar på det här. Och det funkar ju ibland. Så kan man läsa om det och så hittar de så här, ja, men jag känner igen mina symptom, det här passar på mig. Och så provar de någonting som de har läst om. Och har de tur så funkar det. Och många gånger funkar det inte. Min rekommendation är att du istället går till en utbildad näringsterapeut som är duktig på det här. Och de heter antingen näringsterapeut eller funktionsmedicinsk terapeut eller funktionsmedicinsk läkare. Det finns ju nu, tack och lov, ett antal läkare som också har utbildats i funktionsmedicin. Det vill säga, de är vanliga läkare men har gått vidareutbildning i något som kallas funktionsmedicin. Och funktionsmedicin betyder att man ställer egentligen frågan varför. Man säger inte, jaha, du har högt blodtryck, här får du en blodtryckssänkande. Man säger, du har högt blodtryck, varför har du högt blodtryck? Och då kommer man fram till att ja, men de har brister på mineraler och vitaminer, och så ger man dem det och så blir det bra. Nu låter det här väldigt enkelt och jag förenklar ganska mycket, men det är inte alltid enkelt. Det är ett detektivarbete, men det finns oändligt mycket att göra för att hjälpa människor. Men människor måste förstå de här sambanden och söka hjälp utav de som verkligen är duktiga på det här. Det vill säga näringsterapeuter och funktionsmedicinska terapeuter. Ja, det var den frågan det. Precis, och jag har lite frågor där och kanske lite där du kan göra förtydliganden. När Ja. det gäller D-vitamin, då har jag då lärt mig att det dagliga intaget är ju också beroende på hur mycket kroppsfett man har och vilken ålder och var man bor. Så att det här Ja. dagliga intaget kan ju då behöva justeras. Kan du göra lite Jo, men det är klart att en person som väger 50 kilo eller en person som väger 100-110 kilo behöver olika mängder. Och har man mycket fett på kroppen, så eftersom D-vitamin är fettlöst så lagras det i fettvävnaden och då behöver man mer. Ytterligare mer. Så man kan lugnt ta 5-10 000 internationella enheter per dag. Det är inte farligt. Och många tar 5 000 internationella enheter varje dag året runt. Och en del tar det på vinterhalvåret. Och det är det viktigaste eftersom vi bygger upp det på sommaren om vi solar.
men förbrukar det under vintern. Och därför har vi årstidsbundna depressioner, framförallt på våren, då nivåerna är lägst. De är inte lägst på vintern, därför att man tömmer förrådet från september. Och sen så i januari är det lägre, men i mars-april är det ännu lägre innan solen kommer tillbaka igen. Men sen är det ju också så att det är väldigt sällan vi har väldigt soliga somrar och man kanske inte är ute, man kanske har semester och allt det här och kanske inte Ja. exponerar sig på det här sättet så att man hinner bygga upp de här förråden. Och många tror ju då att man ska då ta de här kompletterade D-vitamin då under vintern bara. Men som jag har förstått så tar det ganska lång tid för kroppen att bygga upp det här förrådet. Om det ens, vi tänker då om man ens har fått någonting på sommaren. Och så startar man då kanske på hösten eller vintern. Då kanske man ändå inte ligger på rätt nivå efter det tar en stund. Nej, men det är riktigt som du säger, för att bara för att det är sommar så betyder det inte att jag solar mycket, men det finns ju många somrar där det som har regnat bort i Sverige. Och så att det räcker inte att det är sommar, utan du måste faktiskt exponera naken hud. Och hur ofta går du i baddräkt, bikini eller i shorts och t-shirt bara? Du måste göra det för att få det här UV-ljuset, UVB-ljuset på huden. Så det är riktigt. Och jag rekommenderar faktiskt att man tar test och testar vad man har för D-vitaminnivåer i blodet. Och de bör ligga på 120 nanomol per liter eller mer. Det finns ingen anledning att gå över 250, men någonstans, i alla fall 100-120 nanomol per liter bör man ligga på. Det kan man ju testa på hösten, så här i september, oktober, så vet man var man ligger. Ligger man lågt, många ligger under 50, ja, då får de ju ta större doser för att komma upp under en längre tid. Men som du säger också att det här kan man ju äta året runt. Man kan ju inte Absolut. äta för mycket. Så att som jag ser det så äter man då, vi säger 5 till 10 000 enheter. Ja. Absolut. Jag menar, svenskar som flyttar till Spanien, de får ju de här doserna varje dag, året runt, om Ja. de vistas ute. Så att då kan man göra det året runt och det är väl enklast då, för då har Ja. man ju säkerställt att man har Absolut. troligtvis de nivåer man behöver, om då man då Absolut. utgår från oss och justerar med tanke på då ålder, för jag tror vi pratar inte om ålder där heller också, att äldre personer behöver ju också mycket högre, men ligger de också mellan 5 och 10 000, för de kan ju inte producera D-vitamin via Nej, men vi producerar inte heller D-vitamin när vi är yngre, utan alltså du måste få det via solen. Och myndigheterna säger att det finns i maten också, fast det är inte relevanta nivåer. Finns det D-vitamin i mjölk och ägg? Ja, det gör det. Om du dricker 35 liter mjölk om dagen så får du 4 000 enheter. Det är inte relevant. Ja, men det finns i kantareller också. Ja, det gör det. Äter du 100 milligram eller 100 gram kantareller varje dag så får du relevanta doser. Men det är ingen som äter 100 gram varje dag kantareller. Så det i kosten, det är minimala mängder som man får där, utan det är genom solljus Men eller kosttillskott. precis, men som jag har förstått också att de äldre personerna, vi kan ju då producera D-vitamin under Men att sommarhalvåret. de äldre personerna inte kan det för att de har näringsbrister, därför att du måste ha väldigt mycket magnesium i kroppen för att kunna omvandla de former som du får via ljus och kosttillskott faktiskt till de aktiva formerna, kolekalciferol. Och den omvandlingen sker först i levern och sen slutgiltigt i njurarna. Och du behöver väldigt mycket magnesium för att det här ska funka. Så att har man D-vitaminbrist så brukar vi rekommendera tillskott av magnesium också, för det kommer att funka bättre. Så då har det ingenting med ålder att göra då, man är Nej, äldre? med åldern och kopplingen till åldern är att när folk blir äldre så har de ännu mer näringsbrister. Jag De förstår. har ju samlat på sig näringsbrister under längre tid. Så det är inte någon slags genetisk klocka som gör att du inte kan fixa det här, utan det är därför att ju äldre vi blir, ju mer problem får vi av allt möjligt, därför att vi har mer näringsbrister och mer gifter, för det vi har samlat på det under åren som har gått. Vad bra, då har vi klargjort det. Jag tänkte, du pratade om jod där, hur viktigt det är. Och jag äter ju bara Himalaya-salt. Är det så att den inte innehåller någon jod?
Himalayasalt vad jag vet innehåller inte mycket jod, utan jod finns i havssalt. Men man behöver stora mängder där och många har brist på jod. Och det finns speciella jodtest som jag rekommenderar. Och det är inga vanliga, att det är så kallat belastningstest, att man intar jod på morgonen en viss bestämd mängd, 50 milligram, och sen så samlar man urin under 24 timmar och så mäter man hur mycket jod som finns i urinen i de här 24 timmarna. Man skickar in ett prov till labb. Och om man kissar ut minst 90%, ja, men det är ett tecken på att man har gott om jod, för då är depåerna mättade. Men om man kissar ut mindre, då är det ett tecken på att man har absorberat mer jod, därför att man har brist på jod. Det är det säkraste jodtestet. Och det visar sig att många ligger så här på under 50% som de kissar ut, och då har de stora brister. Och då måste man ha stora doser jod för att det ska funka, och det finns inte i vanliga kosttillskott. Det jag rekommenderar där, det är någonting som kallas för Lugols lösning. Lugols lösning är inte tillåtet att sälja som kosttillskott. Det är ungefär som kolloidalt silver, som du säkert känner till. Kolloidalt silver är ett väldigt bra ämne som är bakteriedödande, men det är inte tillåtet att sälja som kosttillskott. Så kolloidalt silver säljs som kemikalieprodukt för att rena vatten. Och det är samma sak med Lugols lösning. Den får säljas som kemikalieprodukt, men inte som kosttillskott. Men jag rekommenderar Lugols lösning. Det är den bästa jodkällan, både för att den innehåller både jodid och kaliumjodid, och den är i potenta doser. Så då kan man få upp värdena snabbt. Och det är många som har haft hypotyreos, alltså underfunktion på sköldkörteln, och blivit bra igen för att de bara har tillsatt stora doser jod. Och går man till läkare så får man veta att det är farligt, därför att det kan ge aktivitet på sköldkörteln. Erfarenheten är inte så. Det finns en läkare som heter Dr. Brownstein, en amerikansk läkare, som har skrivit böcker om det här. Och det är fantastiskt intressant läsning. Så att det är många som har blivit hjälpta av det. Så det jag hör dig säga nu, jag tänker på min mamma som äter Levaxin då, för att hon har en underproduktion. Då betyder det att om hon skulle kunna höja sina jodnivåer så skulle hon inte behöva äta Levaxin. Är det det du säger då? Ja, alltså, underfunktion på sköldkörteln har flera olika orsaker. Inom sjukvården så tittar man på ett hormon som heter TSH, som är ett reglerhormon som skickas från hypofysen till sköldkörteln, för att hypotalamus känner av hur mycket sköldkörtelhormon som cirkulerar i blodet, och är det för lite, då skickas det en signal, TSH, skicka mer. Det är ungefär som ett termostat, att om du sätter termostatet på 20 grader och så känner den av, oj, det är bara 18 grader i rummet, och öppnar den ventilen. Va? Och det är samma sak, har du för lite sköldkörtelhormon så skickar TSH signal. Men TSH är inte tillförlitligt för att ensamt för att avgöra om man har underfunktion eller inte. Man måste titta på själva sköldkörtelhormonerna. De heter T4 och T3, alltså fritt T4 och T3 i blodet. T4 är ett hormon som bildas i sköldkörteln utav en aminosyra som heter tyrosin och fyra jodatomer. Har man brist på tyrosin eller på jod, då får man för lite T4-hormon, och då har man ju underfunktion på sköldkörtelhormon. Men T4 är inte det aktiva hormonet, utan det är ett lagringshormon. Den har en liten aktivitet, men den måste omvandlas till T3. Men den omvandlingen sker inte i sköldkörteln. Den sker i vävnaderna, framförallt i levern och njurarna. Och den omvandlingen, om inte den är effektiv, så kan du ha tillräckligt med T4, men för lite T3 som är aktivt och som kickar igång cellerna. Och eftersom TSH känner av, eller hypotalamus känner av, hur mycket T4 och T3 som cirkulerar i blodet, så kan den tycka att det är tillräckligt med T4, och då skickar inte den någon signal, och då kommer TSH vara normalt istället för höjt. Men du kommer ändå ha symptom, samma symptom.
Fast det är inget problem med sköldkörteln, utan det är konverteringen till det aktiva. Det är ungefär som att säga så här, jag har ett bankfack och i det har jag massa pengar, men jag har tappat nyckeln. Då kan du ha massa pengar, men du har inte tillgång till dem. Du kan inte använda dem. Så då måste man konvertera från T4 till T3 och då behövs det selen och jod och andra näringsämnen, magnesium så vidare, för att få det här att funka. Så då måste man få igång det. Och har man otur har man någonting som kallas för reverserat T3, det vill säga att det bildas en felaktig form av T3 och då funkar det inte heller. Så det finns flera olika problem. Man kan inte säga att får de bara tillräckligt med jod så kommer det att bli bra. Hos vissa individer är det så, ja. Hos andra så är det ett annat problem och då måste man justera det också. Och det är därför jag säger gå till en näringsterapeut eller en funktionsmedicinsk terapeut som är kunnig på det här. För att det går inte att bara googla lite och sen gissa och sen tro att det är så här. Men för många hjälper det med tillskott av jod och tyrosin, en aminosyra, för de har brist på de ämnen som bygger T4. Men sen måste de också ha selen och andra ämnen för att kunna konvertera aktivt till T3. Och då tänkte jag också på zink där. Du pratade inte om nivåerna som man behöver ta om dagen. För jag har förstått då så är det är ju väldigt lågt angivet. Och vi behöver ta. Ja, alltså DRI för zink idag, de sänkte ju det. Jag tror att gränsen ligger på 25 milligram per dag idag. Och för de som är vegetarianer och för de som har zinkbrist, det räcker inte för de flesta. Så jag rekommenderar ju i så fall att man kommer upp i alla fall i 50 milligram per dag om man har brist. Och det visar sig inte vara farligt heller. Ja. Jag säger inte att alla ska ta det, men har man brist på zink så kan man behöva 50 milligram om dagen. Och då får man också tänka på koppar, därför att koppar och zink står i relation till varann och om man tar zink under lång tid så kan man trycka tillbaka kopparn och då behöver man ha koppartillskott också. Därför är det bra med multimineralprodukter, därför att de innehåller alla mineraler balanserade mot varandra. Så då behöver man inte hålla på och tänka på det där själv. Så jag skulle säga att till de allra flesta svenskar så skulle jag rekommendera ett multivitamin och ett multimineral för att de allra flesta har brist på de här sakerna. Och sen också tillskott utav D-vitamin, magnesium och omega-3. Det är de saker som de allra flesta har brist på. Och jag tänkte du pratade om selen där, att det innehöll, eller att mandlar innehöll selen. Nej, mandlar innehåller magnesium. Så inte Men, selen. nej, men paranötter Just innehåller det. selen. Så var det. Men folk äter ju inte paranötter varje dag. Nej. Ja, för jag fick någon information att det skulle kunna räcka med 4-5 stycken om dagen för att få selen. Mandlar. Av paranötter. Paranötter. Ja, äter du 4-5 paranötter varje dag så ska det räcka. Och jag tänkte så här, nu ska vi se. C-vitaminet pratar vi om doserna. Men visst är det så också att man kissar ju ut det här under dagen. Så att man behöver då tillsätta det jämnt fördelat under dagen för att tillgodose sig. Ja, det är riktigt. Många experter säger så här, man kan inte, det är ingen fördel att äta större doser C-vitamin för man kissar ut överskottet. Ja, det är riktigt. Det är bara en sak de inte vet om. Det är nämligen om du äter 100 milligram så kanske du kissar ut hälften. Och om du äter 1000 milligram så kissar du ut hälften, men du kommer behålla 500 milligram. Så att ju större mängder du tar, ju mer kommer du behålla, men du kommer att kissa ut ungefär hälften. Och tar man för mycket, det är inte farligt, ja, men då kommer inte det absorberas till blodet och då får man lös avföring och lite bubbel i magen. Det är fullständigt ofarligt, kanske inte känns så kul, men det är för att då vet man att då har man tagit för mycket. Och för mig ligger den på ungefär 5 gram per dag, så 5000 milligram. Tar jag mer än det, så här 7-10 000, ja, men då känner jag att då blir jag lös i avföringen. Men det intressanta är att när människor blir sjuka, akut sjuka, förkylning, influensa,
då tål de mycket mer för att de förbrukar mycket mer. Därför att C-vitamin är en väldigt bra vitamin för att motverka virus och bakterier. Och jag har märkt att när jag har influensa eller något sånt, då kan jag istället för att ta 5 000 så kan jag ta 20 000 milligram per dag utan att få diarré. Och då rekommenderar vi också att man tar en tesked C-vitaminpulver varannan timme ungefär tills man får diarré. Och sen så stannar man där för att man blir fortare frisk då. C-vitamin kan hantera alla virus och bakterieinfektioner som finns. Jag känner ju att det här är revolutionerande och oerhört viktig information som du pratar om här. Och jag vet att många undrar mycket om det här och jag tänker att jag tror att det skulle kunna vara hjälp för de som tittar på det här att man kunde göra någon form av lista då i beskrivningen under lite hur du tänker, vad vi behöver så att det är enkelt att gå in och titta på det och så att de frågorna, om det är möjligt. Ja, det är klart, det finns sådana listor och jag har gjort sådana tidigare. Och det är klart, men det är ju inte bara, är man förkyld eller influensa så är det ju inte bara C-vitamin jag skulle rekommendera, utan det är ju C-vitamin, D-vitamin, Jag menar zink, alla. Jag menar alla selen. jag pratar om. Och sen finns det andra saker som kolloidalt silver, oreganoolja, olivbladsextrakt. Det finns många saker som är effektiva för att antingen höja, stärka immunförsvaret eller för att aktivt döda virus och bakterier. Jag tänker Så det är just de detta. två sakerna man kan göra. Stärka sitt eget immunförsvar och aktivt plocka bort virus och bakterier. Och jag tänker just på det här dagliga rekommendera intaget. Att folk Ja. får till sig rätt information. Och där Ja. skulle jag kunna göra en lista i beskrivningen så att man kan gå in och titta sen då. Och så att Det man är. kan vi göra, men det viktigaste tycker jag är att vara långsiktig, inte att ta stora doser en vecka, utan att ta lite grann varje dag. Och då rekommenderar jag ett bra multivitamin, en bra multimineral, oftast inte i samma produkt därför att det får inte plats. Så att på Holistic har vi en produkt multivitamin, en annan produkt multimineral, därför att man får inte plats med allting i en kapsel på ett bra sätt. Och sen då magnesium, D-vitamin, omega-3. Gör man det så har man ganska bra täckt och gör man det varje dag under ett år så kommer man bli mindre sjuk, helt klart. Har man speciella problem, då får man jobba specifikt med det.